Håll med på att få ut det. Här är ju redan mörkt. Oh. Sömmen har kommit av sig. Får du något liv i? Får nog ta och byta batteri. Ja, men. Blåser snålt här. Jo. Sömmarna har kommit av sig. Går det? Ja, här är mö och sten. Växer dåligt här. Ja, jag blir ingen andra skörd i år. Sömnen har kommit av sig. Ja, här är ju höst. Kallt har blivit också. Nej.